Tjena allesammans, Spelnisse här. Coming at you med en ny video. Och idag har vi Road to Chrome Camo del 5 tror jag det är. Med den här M1 A1 Carbine. Som vanligt kommer jag gå igenom mina tankar. Men skillnaden och allt det där och tips och sånt. Men nu är det också en live commentary. Så det ni ser i gameplayet, det är precis det som händer just nu när jag pratar också. Så det blir första gången. Så lite förlora oskulden till det om man säger så. I alla fall, egna tankar om det här vapnet. Alltså, ja, som vanligt, första matchen när jag kör med ett vapen så tycker jag det suger av sig oftast. Och det var inga undantag med det här vapnet. Liksom, jag körde ju på vanlig core då i början. Och det tog ju typ så här 4 skott för att döda någon. Det kändes så här så jävla dåligt egentligen. Och så tog det typ så här 3 skott i huvudet också. Så det var så här helt sjukt. Man bara, hopp, vilket drömvapen verkligen. Så jag trodde att det här skulle vara mer som en MK14. Kom igen då, pika. Fuck. Fick jag bara en av dem. Kom då, pika. Men jag trodde ju som sagt att det skulle vara som en MK14. Bara, det här kommer rulla på fint. Men tyvärr gjorde du inte det. Åtminstone inte på Core och inte ens på War heller. Det var liksom jättesvårt att få hedget med den här. För man trodde så här, jag skjuter dem ett skott i huvudet, men nej. Det är liksom, det är inte tillräckligt med det här vapnet. Fan. Och sen även om du använder high caliber med det här vapnet som ska göra att man får mer headshot damage, så gör det ingen skillnad på core, utan det krävs minst liksom 2 skott för att döda någon i huvudet. Och då känner jag så här, nej, nu skiter jag i core så får jag gå hit till hardcore istället. Som jag kör just nu i gameplayt här så är det ju hardcore team deathmatch. Ja, ni kan ju se redan nu att vapnet är inte det bästa att no-scopa med. Men det är ju inte det det är till för heller. Men det är faktiskt väldigt bra på long range så, för den har ju typ ingen rekylhals. Speciellt nu när jag kör med grip också. Det är liksom helt stelt. Det känns fett bra faktiskt. Och det gör det väldigt enkelt när man ska gå för headshot sen också. Och sen tips om vapnet. Ja, det är väl att använda grip och sikte tycker jag. Och sen köra hardcore såklart. Det underlättar väldigt mycket. Men sen att få de här lite svåra longshots också. Det är bara, kör hardcore. Det underlättar. Och sen när du väl fått alla headshots så är det jätteenkelt. För då kan du bara skjuta alla i bröstet eller foten vart du nu vill skjuta dem liksom. Bara för att det blir mycket enklare sen. När man har gjort alla headshots. Och sen är det ju paybacks. Vid alla paybacks så är det så här. Blir jag dödad när man har det vapnet och går för den challengen. Då är jag bara rushar för honom sen. Det är bara han som ska dö, liksom jag ska döda. Så om du blir död av en camper, då bara gå och döda en camper ner så får du paybacken. Och sen andra när man ska använda de här division och bara få liksom 50 kills. Det är väldigt enkelt. Det är bara bröstaren att göra 50 kills. Det blir skitenkelt. Men sen blir det så, det är ju inte mer liksom challenge eller svåra. Jo, Bloodthirst är det ju också. Det kan vara a pain in the ass ibland alltså. Fan vad mycket jag dör nu känner jag. Men det kan ju vara svårt att få. Det är den som brukar vara svårast för mig. Men jag skulle inte säga att den är svår direkt. Men annars är det ju bara campa arslet av dig. Så kommer det gå väldigt bra att få den. Som jag tror att till och med fick en Bloodthirst nu i början av den matchen. Men nu går jag 10-10 så det är ju underbart det också. Ja, är vapnet svårt att få guld i? Ja, om du kör core och får guld i det här, alltså då är du liksom beast, då är du king. Men, ja, det är svårt om du kör core, men om du kör hardcore då blir det här vapnet faktiskt väldigt enkelt. Då du liksom kan göra enkla headshots och longshots. Som där, kolla, longshot, headshot, det är ju underbart. Men nu behöver jag inte det. Så det tycker jag i alla fall. Så, nej. Det är inte svårt att få guld i det här vapnet, ja. Tack teamet. Men mer än så har jag nog inte om det här vapnet, skulle jag säga. Men vi kan fortsätta köra klart matchen, tycker jag. Se hur, om vi vinner eller torskar. Ja, det kommer bli en grov torsk, men ändå. Kan jag försöka göra någon snygg kill i alla fall? Nej, precis. Jag ska bara missa. Jag ser 2 pers jag skjuter emellan dem. Det är ju så jävla härligt. Kom igen. Och så skakar hela skärmen också. Så, tack. Fuck. Och sen det här kanske inte är den ultimata banan att köra med det här vapnet på heller, utan man vill ha något så här ställe. Jag satt mycket så här typ, bara vänta in att de skulle komma. Och då med den här lucka och perken så liksom, bah, så vet man ju direkt när de kommer.
Eftersom det nu är en live commentary också så kan jag faktiskt ha med här min class setup. Så kan jag visa den lite bättre också. Som division så brukar jag använda infantry. Den är väldigt bra, speciellt nu när man kör med en assault rifle också. Och det gör du för så du absolut får den här extra attachmenten. Och som attachments så använder jag high caliber, reflex sight och sen grip. Sen när du typ precis har vapnet precis börjar med, då är det bara sätt på ett nytt sikte direkt. Det underlättar väldigt mycket och det här är, tycker jag, är det bästa siktet för att göra headshots med. Och med high caliber så, ja, egentligen gör det nog inte så mycket skillnad. För det står ju såhär, increase headshot damage, men jag känner att det är lite bullshit. För det känns inte som att den gör det. Men ändå på hardcore så one-hittar du huvudet och då är det väldigt bra. Och sen med grip så är det ju väldigt skönt också att ha typ no recoil, för det är typ ingen rekyl på det här vapnet. Så den rekommenderar starkt grip. Hellre grip än ett sikte om det är så svårt att välja. Sen här vi kan se på camosen här också. Jag har bara en assault rifle i guld. Och de går i ordning alla de här mina road to chrome camo. Så varje vapen ni ser som kommer upp, så kommer de i ordning. Just det, jag kan se om jag har någon variant på det här vapnet. Nej, verkligen inte. Wow, det ser ut som något helt annat. Ja. Och sen basic training har jag lookout. Det är min favorit basic training, eller perk som jag föredrar att kalla det. Det är bara så man liksom kan kunna se dem på längre range, och det underlättar jättemycket. Och liksom döda folk, speciellt med såna här long range vapen som det här. Som M1A1. Annars, jag vet inte riktigt vad man skulle kunna använda egentligen. Annars är vi typ ladda om snabbare eller någonting. Men jag föredrar den här bara så att jag kan se alla på längre range. Som secondary har jag på alla klasser, jag tror jag har på alla klasser, ja. Så har jag den här, P08. Bara för att liksom gå för headshots med den. Så ifall jag får slut på ammunition på liksom mitt primary vapen så har jag alltid den här som backup. Och då försöker jag alltid bara gå för headshots med den här också. Som ni ser så har jag 18 headshots, men jag har aldrig liksom kört en hel match med det här vapnet, för jag har inte gått för guld för det. Men sen så har jag ju liksom, när jag väl börjar och ska gå för guld på den här pistolen, så har jag redan en fördel och har redan kanske 18 headshots innan. Och då tycker jag det är skönt att använda den här high caliber också. För på pistolen är det nog skillnad, tror jag. Det borde underlätta väldigt mycket. Sen som tactical så, ja, alltså jag använder typ inte tactical alls. Om vi tittar på lethal så granater, det är så här, om du har granat, jag bara kastar den typ när jag spanar och hoppas på det bästa. Men mer så använder jag inte till. Och sen med den här, eller stun grenades, som jag kallar inte British M69. Ja. I alla fall, den är bra också att bara kasta. Och vet du får en hitmark, du vet att någon är liksom stannad. Och då är det väldigt enkelt att gå för headshots. Men jag har inte använt den till taktiskt advantage direkt. Utan jag bara kastar den och hoppas på det bästa. Jag har säkert stannat fler teammates än liksom enemies när jag kör på hardcore. Men ja, det var nog hela setupen. Vi kan ju liksom titta lite här. Det. Wow. Vilket aim. Vilken camo. Vad fin alltså. Jättefin. Jag tycker den ser ganska clean ut faktiskt med guldcamon. Det ser faktiskt bra ut. Men i alla fall, det var allt jag hade för den här videon. Jag hoppas ni har gillat den. Så ses vi i nästa video. Peace out.